Emil Karlsson heter jag, jobbar som stensättare, Blekinge stensättning. Vi har lagt ungefär 3,5 tusen kvadrat smuggelsten och 2,5 kilometer kantsten. Det blir en bit över 300 000. Vi har nog varit mellan 10-15 man totalt. Det har tagit ett par månader och vi har varit här ungefär ett halvår. Men själva stensättningen har tagit ett par månader. Varför har man valt smågassten istället för asfaltera? Det känns enklare. Ja, håller ner hastigheten lite och så det är ju mycket finare. Så det har varit ett riktigt roligt projekt att vara ut. Har du något att säga till Karlskronaborna efter en stökig tid här kring Pottholmen? Ja, jag vill be om ursäkt för stökigheten och hoppas att de blir nöjda nu.